Alltså, det är asväl nu bara. Nej men du, det är inställt idag. Va? Är det sant? Yes. Men hörru du ska ju på asväl om 2 timmar. Men ärligt talat, det är 2 timmar kvar. Men du ska gå, för dina föräldrar, de har mejlat mig 182 gånger den här veckan om att du fick ett B istället för ett A på den där uppsatsen. Kommer du inte ihåg det? Och glöm inte att låsa in mobilen i skåpet. Hur går det med pluggandet då? Går toppen.